Tjena tjena, Marco här igen. Men till commentary, eller min adventure map på, eller jag kallar det för adventure för att vi spånade alltså här utanför på den här byn här. Som ser. Ja. Och jag är med i chatten. Ja. Moa heter hon och jag heter Marco. Det sa jag i början, Marco är igen. Med en till Let's Play av Minecraft. På Xbox? Ja. 360? Ja. Du bara, ja. Ja. och det är ett jävligt kul spel. Jag älskar Minecraft och det är min syster med. Ja, men det är mitt Minecraft. Så är det. Ja, men jag spelar så här. Han ska spela på sin server. Så. Skulle bara fixa till kameran, ja. Så, nu har vi alltså planterat watch speeds. Seeds. Jag brukar säga fel. Min pickaxe har jag. Du alltså. Vet du, Marco? Iron pickaxe. Om du hugger så här träd, då kan du göra ett ställe där det står kistrum. Jag orkar inte göra så shit. Nu ska vi alltså till minen. Ser vart. Vi kör här. Ger mine här. Open mine. Vi tar bort sanden. Du kanske glömmer bort den ibland. Så, men. Kastar bort dem. Och kör alltså. Oj. Ska du bara köra rakt ner? Nej, jag ska göra så här så att... Tänkte väl, så att du kommer upp. Det här är alltså min open mine. Open mine, det är när man har en öppen mine. Så att man ser så här, titta. Du ser ju att det är en vanlig mine här i grotta. Det är mine. Men du har ju inga facklor. Nej, men tror du att vi kan få ändå? Och där är jord, det ska vi inte ta. Det är dåligt. Hatar jord. Äckligt. Jag har zombies. Ja, de ligger här inne. För sig. Om inte Herobrine är här. Nej. Jag tror inte jag. Så, hur mycket sten har vi? Vi har 34. Det är då bra. Jag ska göra så här. Har jag några pinnar? Jo, du hade två facklor. Ja, den kan jag se. Och det här, string, spider eye. Jag har inga pinnar, då får vi hugga trä. Du har redan 4. Nej, jag behöver pinnar. Stacks. 4 stacks? Ja. Nej, jag behöver bara i alla fall stacks. Behöver jag. Hur många? Det vet jag inte. Skulle vara kul om... Ska jag göra en... stacks... 24 blev det. Då tänkte jag göra en sån. Men hallå, ett tips. Gör en spade. Också. Och svar behöver jag också. Ifall att. Ja. Ta två. Det är bra. Och så behöver vi... Ja, då gör vi så här att vi går ner i minen. Det här är alltså vår adventure map som ni ser. Som han har sagt. Ja, i början vi spelar. Tja, village. Villager. Tjena, 3, 4, villager. 5, 6, 7 villager. 7, 8 villager. 9, 10. Sluta glo på mig. Ja, men i alla fall. Då ska vi alltså gå ner i minen. Var det här? Nej. Nu har jag glömt bort den. Här nere var den. Ja. Då har jag ju fackla. Ja, jag behöver ta flackla. Facklan, inte flakta. Vad är det? Vi tar ut sanden. Sanden ska vi ta bort. Hans armor som han har minat i en mine. Lite längre bort.
Det var asbra. Men inte asmycket där. Fan vad mycket jag hittar då. Mm. Och vi ska göra alltså så jäkla mycket grejer. Vi ska mina. Inte så här. Vad heter de här? Oj, jävlar. Det blev du skrämd. Det är säkert Herobrine. Nej. Är du rädd, Moa? Nej. Varför ska jag vara rädd? Jag är det för honom. Han är inte läskig. Erkänn, Moa. Du är lite rädd. Bara man kommer bara fram sådär. Ja, sådär. Det tycker jag är läskigt. Såhär skrämmande när man kan... Men kan du gå upp? Jag orkar inte mina. Okej, okay, jag går upp, okej? Okay? Vänta, jag ska bara... Gillar ni inte att mina? Men det är det som är bra. Att få lite sten. Okej, okay, det är därför det heter Minecraft. Mine! Hitta en mine och kräfta det till en pickaxe och en sand. Det passar. Och jag borde... Och då håller på att bli natt. Kom igen, jolla! Jag ser mitt hus där borta. Jag ser det. Det tycker jag är coolt. Men gå nu! Hallå, fuck ja. Så jag att du... Stäng! Så! Så ska vi mina sen. Tråkigt. Syns i nästa video. Hej då!